Platz. Här då. Bra läge. Som alltså var vår första målvakt en stund då när det innan Jesper Christiansen kom. Filans långt. Kurbegovic. Där ryggen jag. Briar Faraj på Helsingborg. Lyfter långt, långt, långt. Inlägg igen, Johan Sjöberg. Lite bättre, Mohamed Ramadan. Och det skapas mer chanser i den andra halvleken. Bria Faraj hem till Jocke Wolf. Anton Wede. Till Bria Faraj har Renny med sig. Och den är utmanar, har fart. Kanten är man inte. Jens på samlar upp den igen. Briar Faraj får han in den. Lyft. Isol vill inte att den frisbacken skulle bli Elfsborgs. Jabo blir undandragen. Då har vi Strömberg. Anton Wede. Jabo kom loss där runt och kom ner till kortlinjen. Spelat i inläggslägena. Kan det bli farligare och farligare. Känner väl av att trycket läggs ner mot dem också. 68 minuter spelare. Uppvaktning kommer inte igenom med passningen. In med bollen igen då.